1, 2, kör! Då är vi igång. Vi har ett galopp för 3 Young Love. Snabbt startblocken 6, Roll Harry har på utsidan 7, Smaragd Brodda. Som tredje på innerspår sitter nummer 1, Amazing Mona Lisa har på sin utsida 5, Twix Abaidi. Bakom den nummer 2, True Gift, längre ner i ett andra spår. Där sitter favoriten 8, Natasha Avant. Galopperar nummer 2, True Gift i svängen. Bakom 8, Natasha Avant, sitter nummer 10, Born Dominion. Jag längre ner på innerspår, Eske Flying Glory avslutar i andra spår 3, Young Love. När vi nu kommer upp till halvvarvet leder i gör nummer 6, Vrål Harry. Kommer upp till halvvarvet, har nu press på utsidan, Twins Abaidi. Vi öppnar halvvarvet på 1.20,9. Roll Harry får lite press på utsidan av 5, Twins Abaidi. Rygg på ledaren, Smaragd Brodda. Natasha Avant är i andra paret utvändigt. Där bakom finns 10, Born Dominion. I tredje paret, fjärde paret utvändigt blir det för nummer 3, Young Love. Samtidigt som Born Dominion avancerar framåt. När vi nu strax kommer upp till passering 1000 meter. Ledare gör 6, Vrål Harry får nu strax på utsidan 10, Born Dominion. Vi öppnar varvet på 1.19,3. Strax med varvet till mål har vi ny ledare med nummer 10, Born Dominion. Twins Abaidi är i ryggen i första häst i andra spår. Natasha Avant, andra paret utvändigt. Vrål Harry finns där som i rygg på ledaren. Smaragd Brodda i tredje paret invändigt har på sin utsida 3, Young Love. Lucka till 12, Eske Flying Glory. Och nummer 11, Florence VG. Större lucka till Amazing Mona Lisa och True Gift. Ut på den sista borta långsidan. Längst ledning 10, Born Dominion. Ut i angrepp då 8, Natasha Avant har med sig där bakom 3, Young Love. Har också ut i spåren på väg fram Eske Flying Glory. När vi nu strax har de med 500 meter kvar in i slutsvängen. Born Dominion, Natasha Avant upp som tredje. Young Love, bra spurt där utvändigt. Försöker nummer 6-7, Smaragd Brodda. Mitten av slutsvängen, en längs ledning för 10, Born Dominion. Då provar Melander att rycka undan och öppna upp några meter till andra hästen som är 8, Natasha Avant. Upp som tredje, nummer 7, Smaragd Brodda, nu med 200 meter kvar. Så har vi en klar ledning, 10, Born Dominion, som länsar undan ensamt. Majestät är framme. Dagens första vinnare blir nummer 10, Born Dominion. Per-Erik Wåkström tränar. Micke Melander, han skötte det prickfritt, vinner lopp nummer 1 före 8 och 7. Ja, då blir det Micke Melander som kommer till mig och hälsar på i första V4 och ska få det här till Per-Erik Wåkström. Och Micke, ja, du tog ett beslut att avancera fram 12-1300 kvar. Ja, men han är lite, han är valpig fortfarande. Han hoppade i provstarten och försökte liksom bara lyfta vägen från start. Sen försökte Per backa ner i ryggledaren och vart som lite stopp. Och då vill jag inte riskera någonting utan att lyfta ut honom istället och lätta honom avancera. Kändes han stark in på upploppet? Ja, han känns bra. Så det var lämpligt motstånd idag. Du, om man tittar på banan då, håller den bra? Ja, banan håller bra. Den är lite krävande, men den håller bra. Stort grattis, hälsa Per-Erik. Det ska jag göra. Tack för det.